Är du där nu igen? Vad fan gör du där? Du har ju ingen funktion annat än att hålla på och tramsa och jävlas. Alltså, det är så löjligt, det är så fånigt. Du förstör ju hela programmet. Vilket, det blir alltså ett fint program, ett skitprogram när du kommer in med ditt jädra skitprat. Trams, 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 åter trams. Man skäms ju.